Pussman i och för sig. Om Is JP okay to test the rig? Ja, det kan vi förmodligen med Ali eller någon. Jag ska bara sätta dem i en intervju så kan vi prata om det. That's all right. It wasn't. Okay, so Men vi fixar det. Det var bara en skrivarfråga. Så går vi till... Nu har jag ju följt dig några dagar och det som slår mig är att du har ju väldigt mycket koll på allting runt omkring. Alltså du har ju koll på även små detaljer som du kanske inte skulle behöva ha koll på. Varför är den kontrollen så viktig? Ja, men när man har byggt upp någonting från grunden så är det svårt att släppa på det där grundläggande lilla. För att det är på något sätt där man började. Liksom. Och det känns viktigt att hålla sig kontakten med det hela tiden. Men jag gör ju mycket mindre än vad jag har gjort tidigare. Nu så kan jag anställa människor och ha en assistent och allt det där. Men vem vet? Helt plötsligt så bara behöver man veta det där. Och det händer ofta att jag liksom kommer ihåg att fråga om någonting som någon har glömt. Som jag kanske egentligen inte borde tänka på just då. Lite liksom freak. Lite kontrollfreak. Men jag tror på något sätt att så här, det måste få vara så. Men säger folk till dig det? Släpp kontrollen då? Ja, hela tiden. Vad säger du då? Kanske. Och så gör du inte det? Nej, men jag gör det ibland. När då? Ibland så hinner jag helt enkelt inte. Alltså, ibland Kom igen, när släpper du kontrollen då? Ja, när släpper jag kontrollen? Jag släpper den innan jag ska gå på scen. Då kan inte jag fokusera på någonting annat. Då domderar jag och ber om saker och låter folk springa åt mig. 3 timmar innan jag går på scen så är jag typ som ett barn. Knyt mina skor! Ja, men du vet, för då vill jag bara liksom, jag vill bara tänka på det. Lite. Mini. Känner du dig stressad eller peppad? Jag känner mig lite stressad just nu faktiskt. Jag vet inte varför. Jag är råpeppad men alltså att det blev så mycket mindre tid än vad jag trodde det skulle bli. Fattar, men det här ska vi fixa i lugn och ro så det blir soft. Vad kall du var. Man är lite nervös. Är ni lite nervösa? Jag är lite nervös. Oj då. Vad är ni nervösa för? Ja, men bara för att det Kanske spelar fel. Nej, för att det är spelning på hemmaplan. Man är taggad liksom. Kolla. Så kommer jag inte ihåg vilka nummer jag ska Kolla, tänk. Ja, precis. Det är det. 20 minutes, Miss Carlson. Jag känner inte att jag antar en roll eller att jag går in i att jag liksom blir någon annan på scen. Utan jag känner väl mer att jag blir, kanske inte mer mig själv, men jag blir en råare form av mig själv. Jobbar du med den delen av dig själv också, att du ska bli mer sån
som person, så som du är i texten eller på scen? Ja, på ett sätt ja. På ett sätt absolut inte. Hur menar du då? Jobbigt om jag skulle gå omkring och vara så här totalt hjärtekrossad eller totalt euforisk hela tiden. Så otroligt barnsligt, men ja, men kanske att man har lättare att så här, komma i kontakt med de känslorna såklart, men man behöver ju kanske inte alltid agera ut dem. Men kanske att jag men kanske att jag vill kunna agera ut dem mer än vad jag ibland väljer att göra. Stockholm i början, sen så börjar det bli så här bra stämning i Stockholm. Men Det är så här, nu kan vi gå in ganska snart. Alla extra numren då? Ja. Vadå, du menar vi eller dem? Det är 7 låtar kvar. Är du med där? Ja, det är de här tjejerna som spelar på den här Lorien-krogen. Det är så här på Samurai-blod. Jaha. Det är så här. Ja, de var väldigt försiktiga. Måste jag säga. Vad gör det med dig när du väl står där? Alltså, hur reagerar du? Tänker du på liksom på något sätt? Nej, men jag bara trycker på mera då. Men det är klart att när man får lika mycket så här tryck från publiken så det ger en liksom en extra skjuts, särskilt så att man inte riktigt känner att man blir trött. När publiken är så här lite avvaktande, då känner man mera att man liksom att man är trött själv. Då måste man bara så här, tänka på att nästan att de inte finns där. Alltså att man bara liksom spelar som att man står framför spegeln typ och gör sina grejer ändå, fastän man inte kanske känner det där gensvaret. Men ser du det själv, så ser du utifrån när du väl står där, när du väl uppträder och jobbar liksom att okej, nu funkar det här. Alltså är du så pass medveten hela tiden? Okej, och vad vinner man på att vara så pass medveten, eller vad förlorar man på det liksom? Men det är som alltid så här, teknik är ju viktigt, alltså att hitta en så här dynamik i det man gör så att det inte blir, så att om de tvekar så ska inte jag spegla det. De kom igång som fan på slutet, men det var lite så här, man fick jobba igång dem liksom första halvan. Jag ska bara plocka upp mina grejer så går jag in i... Maybe. So let's do it like Always been told that I've got too much pride, too independent, too happy. This is your captain speaking. We're going down. Andra plattan var så här, jag som slog bakut och var liksom, gjorde min flumplatta liksom, som man måste göra, och den är jag väldigt glad över att jag gjorde då. Och tredje plattan var väl liksom en uppskärpt, liksom vattenkammad Robin som försökte liksom göra en popplatta. Men då gör jag väl en popplatta då, typ. Okej, så här. Då hade jag känt på liksom att få en snyting där efter andra skivan och ville väl försöka få ihop det och säga, okej, men jag kanske kan göra en popskiva om jag bara får liksom jag skriver de här fina låtarna så får vi producera dem på något sätt som folk gillar, typ. Sådär. Du skulle vara duktig? Jag skulle vara duktig, precis. Så tänkte jag. Så jag provade båda sätten. Och sen kände jag bara, nej men inget av det här funkar ju. Det är bara knäppt att försöka liksom tämja den här galna branschen. Liksom. Den kommer aldrig bli som jag vill. Och vi ska pusha lite på din integritet också. När du sa flumplatta, satt du och rökte på inför den plattan? Inte inför plattan, men ja, jag var ju liksom... Jag var tack
för att du räddade mig där med ljuden. Nej, men jag var en ganska förvirrad liksom, ung tonåring som provade grejer och reste mycket och hade nya vänner och liksom, ja, visst, rökte massa gräs och liksom, ja, och var allmänt tonårig i början av min 20-årsålder. Så här, och... Hjälpte det? Nej, jag tror inte att det hjälpte alls, utan precis tvärtom. Och jag tror inte att, eller för mig har inte droger någon funktion när det gäller att skapa musik. Utan det handlar om andra saker, tror jag. Jag har aldrig använt det på det sättet. Do you hear that sound go? Yeah, wait. I just want to hear. It's not a poem, just a flow. Yeah, I make it up as I go. Nothing's written in stone. Stone inte cool. Stone is cool? No. No. Du har rätt med Stone. One more time, one more time. It's the only way I know. Yeah. Which one is the first one we did? That? There were expectations, you know. There were expectations, and the clear idea was to have a hit again in America. Jag skrev många fina låtar och jobbade med jättefina personer, men jag kände mig jättefrustrerad hela tiden, både kreativt och som liksom, som, vad ska man säga, offentlig person, eller liksom att jag skulle fronta den här idén om vad det var att vara popartist. So describe the situation, the collaboration for that third album, Don't Stop the Music. What do you remember, fraction-wise and... Too many collaborations, and it was all to do with resurrecting a career, you know, that sort of had gone very quiet. It was very clear that wasn't where she was creatively going, you know. You know, she was... and also the whole thing that she started off doing had been taken over by super professional, super highly organized American, superstars, you know. So that area was suddenly really competitive. Yes, it all depends on how you put it. And it all depends on how you do it. På vilket sätt tycker du att jag sjunger någonting? Alltså jag tycker det är jättebra. Men frågan är, det här har chansen att verkligen få en packing. Du menar på orden? Ja. Man kunde få, alltså nu är jag ju rövig när jag säger Nej, jag tycker det är bra. Alltså jag tycker att det är en jättebra line att säga. Det där var ju då också tillfället då Robin och Martin möttes igen efter att ha arbetat ihop tillsammans med Dennis Pop flera år tidigare när de skrev Show Me Love och Do You Know What It Takes. Och det fanns väl någon slags förhoppning att man skulle sluta cirkeln. Det var början på något nytt. Men det klickade inte helt enkelt. Det var en ganska dyr resa. Jag tror totalt att det gick på 2,5-3 miljoner utan att det kom någonting ur det överhuvudtaget. Förutom kanske lärdom för Robin för framtiden. Ja, jag kom till en punkt där det inte helt enkelt var kul längre. Det var inte värt det för mig. Så jag funderade på att sluta göra musik helt och hållet ett tag. Men innan dess var jag hade jättemycket diskussion med min pappa. Vad sa han då? Nej, men jag kommer ihåg att jag ringde min pappa en gång och när jag var så här riktigt nere och liksom kände att det inte var värt det. Och bara, nu kommer jag sluta göra musik. Jag kommer söka till, liksom, göra om mina gymnasiebetyg och så här, försöka liksom... Söka komvux och... Ja, precis. Köra komvux och så här, söka universitets... Liksom, utbilda mig till något istället. Och så kommer jag ihåg att min pappa sa att ja, men jag förstår hur du känner, men ring mig när du har tänkt färdigt på det här, för att du kommer inte sluta göra musik, det vet jag.